Allihopa, Toxic Gaming här. Och idag hade vi tänkt köra lite lol med Emil och Henke. Hallå, hallå. Bueno då. Buenos dias. Alltså jag fattar inte varför du ska köra Seraph top. Ja, pro. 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 Och sen har vi... Jag kan! Hoppas Malphite går full AP. Det hade varit så helt nice. Det är jättekul. Han bara kommer in och slaktar den då. Ja, jag förstår det. Åh! Nej, det kunde vara som en wombo-kombo. Vad sa du det? Wombo-kombo. Ja, det... Malphite ultar in, du hoppar in och ultar. Jag vet inte vad hans ulti gör. Malphite? Nej. Han hoppar in och slår upp alla i ett visst område. Jaha, okej, det måste vara fett upp i så fall. Och sen kommer jag ta alla mina alla killsen med min ulti. Nej, det kommer du inte göra. Med tre stycken av dem. Till Link. Kan ni till Link? Toxic Gaming. Ja, så vi sa att vi skulle göra en YouTube-video till de andra, så vi sa att de snälla inte skulle fida. Vi är svenskar. Vi är talking English. Okej. Ah! Men det var ju inte smart av mig, jag tänkte ju bara, jag visste att jag klickade nej, där. Nej, dör du Henke? Du är efterbliven. Boom. The damage, Henke! The damage, let's go! Ja, men jag kör i alla fall Katta. Och hon, jag är ändå ganska ny med Katta, fast jag kan henne ganska bra. Men det var liksom inte meningen, jag bara gick i buskarna, för jag tänkte inte på att han kunde stå där. I alla fall bättre att du spelar henne. Han kommer nu igen! Än bara Veigar hela tiden. Ja. Katta är fett uppe om man, alltså om man blir feedad. Ja, om man blir det, ja. Om man blir feedad. Nej, minions! Minions! Nej! Inte detta gamet kommer gå bra för mig. Fuck. I need many, many gangs. Ja, men du får inte feeda. Boom. Nej. Boom. Velkos möter jag. Jag gillar inte att han är... Fast börjar med red box, så du vet. Upp. Nice. Lite last hits. Men vad jobb man ska vara? Ja men gå inte så. Jag underkänner att du blir... Han pushar mycket mot dig. Bara backa. Strunta i CS'en som du inte kan ta. Du, jag är du bra. Du kommer ändå få XP om minionsen dör i närheten av dig. Worth. Okej. Okay. Velkos. Jag brukar inte möta Velkos ofta, så jag vet inte riktigt vad han har för attack. Nej, min mina... Hans Q är sån som han skickar ut typ en boll. Sen så... Ja, den splittas som en T typ. Ja, jag vet. Ja, den... Alltså jag vet vad han... Eller ja, typ. Hans E knockar upp om du hamnar i den och hans W är typ sån... Va? Ja. Hans värre. Ja, typ, man kan säga att den fittar upp oss. Ja, ja. Ja, ja, ja. Men ändå, det är det bästa. Ja, nu pushar han, jävla bitch. Nu pushar ja, men... han. Ja, Henke. Okej, okay, där kom den som skjuter upp mig i luften. Ja, hans E. Han kan... Han typ nej, vad dåligt. Och hans ult kommer typ en sån stor... Ah, nej. Sån här typ beam. Ja. Jaha, han är slut på... Oh, jag skulle kunna ta han nu ifall han kommer lite längre upp. Så tar jag. Jag ligger för han. Jävla bitch. You can't meet him. Oh, shit. What? Ja då. Ja, han sa sorry. Inga problem. Han frågar Skype. Hur svarar man nu in-game? Jag vet inte vad jag... Skriv till honom. Ja. Jag skriver till honom på Kick. Bästa. Vem? Erik, han undrar om vi skulle köra IR recaller. Eller nej, jag tar med minusen. Ja. Ska du på sånt läger i påsketen? Ja. Ja, det ska han på fredag. Ja, ska han dit? Ja. Ja, det är bra, hoppas jag. Han ska vara ledig den dagen. Hela? Ja. Jag ska vara ledig halva. Han har alltid varit så till slut, vi kan inte ha ledigt för rektorn. MS... Vad skriver man nu upp? Slash MSG. Jag förstår dig. Ja, I can feel your pain. Visst. Kan inte spela in. Boop.
Så, det borde gå. Och så köper man Haunting Guys redan. Det är fett nice. Jag hatat mitt lag. Fick jag First Blood, eller? Var det vem? Vänta, fick jag inte det var vi som fick det. Aha, okej. Okay. Okej, okay, let's go. Oj, level 5. Halva level 5, så snart har min ulti, då är han död igen. Det är fett nice. Jag gillar att han går på mana, för hans attacker liksom typ tar slit. Och han här bara spammar sina attacker hela tiden. Hoppas det blir ett bra game. Hoppas jag. Boom! Yeah, don't do damage to me, you stupid idiot. Nej, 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 mer minion. Taking a lot of minions hit. Det känns som det är ganska bra, jag ser så bra hit. Vad har du för CS? 39, jävlar. Du är fan kung på CS. Jag vet vad man gör. Ja, men det vet jag också, alltså, men alltså. Sen då gjorde hans Reap patch. Jag älskar det, för att hans E går inte på mana nu. Eller det kostar inte. Yes. Ulti time. Nice att han missade den. Shit, han missade tur. Nej, inte ses det. Dude. CS. Boom, boom. Boom. Yes, så ska vi upp och ta dem. Boom. Och boom. Alltså Will är riktigt ordnörig. Åh, nej, där kommer oss till. Jaso-skinnet. Köpte han det? Innan han ens hade spelat Jaso. Det var liksom onödigt. Alltså. Han bara, jag det var tower, får man inte attackera folk. Jag känner mig pro på detta fället. Gör du? Oh ja. Oh ja. Jag är med i Cloud9, förstår du? Bara Cloud9? Varför är du inte med typ SKT1 eller något sånt? Nej, fy fan. Samsung Blue. Samsung Blue. Eller, vad säger jag, kanske... Jag är med bra. Just det, Royal Club. Yes, han recalla. Det är kul. Jag gillar att han recalla. Nej, han recallar inte den lilla skiten. Det är så roligt att de börjar skratta liksom. Bara hej! Åh, da gank! Da gank! Och så da barrier! Kom du nu, Annika? Nice. Oja. Och sen... Oja. Inga problem. Hans hjärna meditate. Lagar dig. Måste jobba med den. Om man är bra med den så. Fuck. Fail. Okej. Okay. W. Boom. Nej. Ja, typiskt att du... Jag råkar missflash. Va? Nej! Yes. Haha, måste ju... Haha. Jag trodde han skulle meditera så inte som min ignite fick han. Alltså jag skulle verkligen behöva... Nu kommer han till gang. Nej! Han dör ju också. Världens största fail! Gjorde du, Jenka? Han är mina fyra på fel ställe. Så när jag klickade, när jag skulle klicka på en, så blev det ulti. Liksom, jag wasteade min ulti, jag skulle ta min ena, han stod i mitt tower. Det har jag gjort någon gång också. När jag, istället för att ta typ flash, så tog jag typ heal. Och jag har inte fått en enda jävla gang, vad fan är du? Det är på fucking bot. Okej, okej, okej. Åh, easy double kill! Om han kommer lite närmare så ska jag döda skiten. Jag dödar han lätt med min ulti och allting, men... Han är så feg, han vågar inte komma hit. Men jag tänker, vem har spelat LoL längst av oss? Han tog ju dig, fast jag har ändå flest games, eller flest wins. Ja, det var för att jag körde ganska mycket co-op, alltså jag... Co-op? Ja, yeah, jag körde mot botar helt mycket bra. Ni har inte feedat denna massiva. Vad sa du? Ni har inte feedat denna massiva, hoppas jag. Nej, han är inte feedat. Han har inte fått rätta mig till, Han går... Jag dödade han en gång, han går noll ett. Så det är nice. Ja, han vet ju inte hur man köper till honom. Enemy missing. Ja, det är samma här.
Nej, de kom tillbaka. Ja, han har kommit tillbaka. Inte om man vill kalla liksom. Jag vill bara vänta till bra läge, jag kan använda min ulti. Then he's gonna die. Ah shit. Ja, jaga mig, jag ber dig. Nej! Titta hoppet på dem i botlane, om ni ser dem. Nope, can't see them. Kan inte titta, jag snur man. Kom upp nu din lille... Din lille fisk. Du, varför härmar du mig och du fiskmås? Ni fula fiskmås. Ja, har man inte dig, det var du som har mig. Nej. Jag är bara ängan som är mig. Han ignita. På riktigt, jag tänker stanna kvar. Nej, vad var det för en gang? Snälla lilla du. Jag vill ha dig alltså. Yes! Ulti! Desperat kille! Jadop. I'm gonna recall now. Okej, detta går... Oh man, jag har lika många minions som dig, Emil. Det är helt otroligt. Hur många har ni? Jag har 83. Ja. Jag trodde jag var bra på detta, jag bara 50. 50? 84 har jag nu, 3 kills. Och nu ska jag recalla. Så jag är 2400 och handla för. Det är en nice det, vet du. Okej, vad ska jag köpa? Ska jag köpa Rabadons eller Deathfire Grasp? Deathfire. Deathfire. Så du kastar den först innan, det är fett OP. Okej. Okay. Då kommer du göra extra damage på dem. Okej. Okay. Fast jag är inte bra på att använda sådana actives. Nej, det är jag inte heller. Det är därför jag föredrar passives istället. Ja, men faktiskt fast... Okej, jag måste verkligen lära mig att använda det. Man blir så mycket bättre. Också Sonias, jag så jag använder... speciellt. Typ jag köper alltid Sonias, fast jag använder aldrig den. Den är riktigt... Det är ett tips. Köp inte Sonya så tidigt, för det är inte direkt någon kämp i deras lag som har mycket arm eller magic eller vad fan säger jag, vanlig damage. Mhm. Ah shit. Ah! Åh, jag hatar. Nej! Min ignite. Ja. Shit alltså. Kolla, jag flashar till honom, han flashar till mig, så du vill flasha förbi varandra. Vi behöver lite hjälp. Han håller. Kom igen, jag kommer inte ha råd med Death of Grasp. Behöver 50. Ska jag vänta? YOLO. Gå inte i närheten av honom nu. Vem? Nej, vi har jättelite upp i jag. Okej, okay, ja. Jag väntar. Har jag råd nu? Nej. Alltså jag, 15 till. Alltså den här Master Yi är riktigt dålig. Deras? Och, eller vår? Ja, han vet inte om han ska köpa. Nej. Det är inte vad han köper. Hans gangs är riktigt obe. Han gankar typ när jag fullt liv och allting. Men när jag har lågt liv så låter han mig vara. Ändå, alltså 93 minions nu, jag är stolt. Det han köper. Det första han ska köpa är Wiggles Lander direkt för Fairplay. Yeah. Det är då mest JB blir uppe. Innan dess, han är inte bra alls. Han har fortfarande kvar Hunters Machete. Ja, men det är den som är grunden. Ja, ja, så jag vet, men alltså han borde ha uppgraderat för länge sedan. Det första ger uppgraderat när han fått 450 guld. Efter efter form. Då ska han köpa den andra saken. Ah! En sekund! YOLO. Turret diver honom. Haha. Got to kill though. Nej, jag tänker inte... Okej, okay, okay. Nej, jag tänker inte ta turret. Jag tänker bara stå här och CSa. Bara låta han... Är det någon som behöver hjälp förresten? Mm. Inte så speciellt mycket hjälp. Henke, behöver du? Ja, jag tror det är ganska bra, men... Boom. Jag skulle kunna... Okej, okay, här kommer han stig. Jag låtsas att jag är rädd på honom. Garen! Okej, okay, jag tar honom. Det är lugnt. Nej, han har riktigt mycket av här. Riktigt mycket? Ah, vad händer? Jag kommer! Det är lugnt! Spring till mig! Kom här! Det är lugnt, man, vi tar honom. The turnaround! Det är lugnt, man, vi tar honom.
Ja, ta han. Han står i den busken. Han står i den busken, det är det jag inte gillar. Ja, ah, jag kommer. Nej, va? Träffa inte den. Fuck, jag blev riktigt låg. Jag failade min Defy Grasp. Jag tänkte ta den. Men sen, jag vet inte vad som hände, alltså. Men ta det till turret. Ah! Turret är bort längre. Nej. Fan. Oh my god, den attacken. Jag hatar den. Har min ulti om 2 sekunder. Men jag kan inte göra så mycket när jag är så låg. Hur länge håller Defy Grasp i? 4 sekunder, okej. Det sänker deras magic resist. Pro gamer. Och igniten tar mig inte. Yes. Kom undan med 10 health. Oh my god. Thank you. Oh shit. Varför ska vi ge Garen Demacia? Eller vad fan? Demacia, för att han kommer från Demacia. Emil. Tycker du jag borde köpa Sorcerer Shoes eller Mobility? Sorcerer i detta fallet. För att... jag tar dem bara. Jag vet inte, på något sätt gillar jag Mobility mer. Det känns som att man blir snabbare med dem. Ja, det blir man. Men det är inte bra för du ska... Du måste vara inte... Du ska mycket mer... Den gör ju magic penetration. Mm-hmm. Så det, då kommer du skada mycket mer på dem. Aha, okej. Aha, ja. Vet du vad? Jag kanske borde liksom stiga hem. Jag har inte tänkt på det. Vi kan ju köpa lite shit. Hur mycket pengar har du? 2200. Japp, vi kör. Ja, jag måste också face och köpa. What the fuck är det? Jag märkte inte att du kom, sorry. Du ska ta red. Ska jag? Ja. Yeah. Okej. Okay. Eller, oj. Du behöver den. Ja, det hade varit trevligt faktiskt. Oh, Jumbo's Ghostblade. Oh, jag älskar den. Du röstar. Nej, jag kommer ta mig tillbaka. När du lägger ut videos, har du musik till dem? Nej, jag har inga. Eller, alltså, va? Har du, alltså, typ bara raw video, alltså du bara lägger upp den utan musik eller något sånt? Jag har inte haft någon musik på skinnen innan. Okej. Okay. Men jag har funderat på att ha det. Du kan ha en denna. Som jag skickar. Ja. Det är liksom lite random bara. Lite bra gjort och sånt. Jag dör inte nu. Vilken jävla bra grej du gjorde där. Det gör jag dig. Ja men kom. Oh my god, what the fuck? Vadå? Du bara gick in och jag stod på tower. Hon låter konstigt sätt att ta i detta. Nej! Är det alltså mitt fel? Jag tar dessa hur enkelt som helst. Om Udyr... Du, Ezreal. Jag såg Ezreal Lake. Eller vad man säger. Ja, jag vet. Jag dog av honom. Jag trodde jag kunde ta båda. Nej, jag går till mid. Men liksom... Om han... Nej, jag stannar faktiskt. Om jag står vid turret, med min turret och... Ta minions. Och så sen så kommer Udyr och ska liksom... Attackera Garen. Mhm. Det är inte mitt fel att jag inte hinner dit och han dör. Nej. Kom igen, vi leder ganska mycket över det så. 12-6 kills. 6-12 går jag, det är ja, ändå helt okej. Titta, det ser skillnad. Nej, du kommer bara skrämma vägen i onödan. Då kommer inte jag få killet. Ja, titta, det var ju smart. Jag kommer, jag gankar mig själv. Nej. Okej. Okay. Okej, han. Och vad han har typ. Nice. Han har red. Vem? Garen. Är du säker på det? Ja. Yeah. That's pretty weird. Nej! Han borde ha den, vad heter han? Velgos. Nej, Diamond, jag... det är inte lönt. Va? Jag? Nej, jag sa inte till dig. Den här då. Tänkte väl. Om du är bra på turnaround up, ja, men inte annars. Men den här då. Haha. Nej, det går inte. Come and take me. Garen, mean. Ja, jag vet. Hur många items har ni köpt? Nu ska vi se. Full items. Du har köpt...
Just en tal om items, måste jag nå hem och köpa. Jag gör den 2 stora items. Jag vet inte vad han är, men jag borde kunna komma undan. Där kom. Jaha. Jag kommer. Det är lugnt, jag tar han. Nej, jag hann inte ta min ignite på han. Fuck. Du kastar aldrig en death fire grasp. Nej, jag vet, men jag hann inte med det. Du måste vara beredd. Men jag får panik. Nej, men alltså. Jag glömmer typ bort det. Shit, vad är damage? Nej, den gör inte bingo damage. Det är aldrig precis. Okej, sant. Jag har faktiskt 40. Oh my god! Den attacken gör typ ingen damage. Nej, hjälp mig! Hur länge var han där uppe? Jag kommer, Henke. Se om jag kan ta killet. Allå, titta på videon. Han var där uppe hela jävla tiden. Ni bara, jag är mitt. Ja, kom hit, Ezreal. Jag ber dig. Om inte jag får assist på detta. Det nej. Jag vill ta dragon. Nej. Nej, gå inte för det. Håll käften. Ja, det var YOLO. Jag ville ha den killen, jag bryr mig inte. Istället för 2 typ många kills så tar jag en kill och bara liksom dug. Cause YOLO. Fan. Jag skulle tagit min ignite från början innan han flashade. Det där var inte flash, det var hans. Men han tog sin flash också. Nej men fact, what are you doing my friend, you're gonna die. Jag hatar hans ulti. Den bara skjuter allt. Och alla dör. Jag kommer med nu igen. Nej, nu säljer jag alla de skiten. Vad sa du? Health potions. Jag kommer, Henke. I'm coming. Nej, du, jag skulle ju köpt sådana snabba skur. Mobility. Tänkte inte jag på. Nej, jag skulle köpt alltså homeguard. Det glömde jag. Oh, Emil, go for it. You should not go for it. Emil, go for it. Jag kommer. Nej, Israel är här. Go into for it. Jag tar dem, det är lugnt, bror. Jag kommer, jag tar killet. Det är lugnt. Mamma. Ta en snabb. Lite snabbare. Ea in. Stick där. Stanna lite bakom. Jävla seg du ska vara då. Ja. Jävla vitt. Vars muso. Kasta din Deathfire Grasp. Ja, men jag glömmer det ju. Det är inte mitt fel. PT, vad står PT för? PT. Power Defense. Nej. PT, det är det här Silent Hill-demot, eller hur? Jag vet. Jo, det är det. Vad är det? Vet du? Är det en sån här sak uppe? Jag går upp topp, Micke. Jag gör det. Jag gör det, så är det jävligt sen. Är det någon som vill komma hit? Nej, jag har inte fått ett enda jävla kill. That ward. Hjälp. Jag tror, alltså, om jag spelar själv mot level typ 5 eller 10 och sånt. Det är ju inte kul att spela. Då klarar jag nog mig topp bättre än om jag skulle spela. Okej, detta gick inte så himla bra. Jag kommer in mid. Okej, de bara typ fler än vad jag trodde. De bara 5 stycken. Vi bara 2. Vi kommer. Udir. Bigattis, Udir. Upp i ulti, Emil. Haha, de flä... Åh, oh, nej! Skjut in där bara! Ulti! Nej, vi skulle aldrig vinna. Mitt fel. Ni tar dem, Henke! Jag attackar. Ta dem, Henke! Men vad då? Men Henke som Veigar, han kan bara göra sin ult. Eller så. Han är typ... backa! Nej, men nu kan du gå in med Hellfight här där. Pajas. Okej, vad ska jag... Jag kan typ köpa allt. Jag köper Rabadons. Rabadons. It's so fucking badass. Nu säljer jag den och köper homeguards. Duktiga. Sorry my bad. I to win this. I need to win this, huh? 11-4. Det går inte helt okej. 154 minions. Nice. Henke, backa. Han kommer ta det. Men jag kommer. Så ni har så lite minions. Nej, inte jag. Du får i alla fall.
Jag tycker ändå att jag inte såg så jättebra. Udyr har lite minions, inte jag. Jag kommer. Nej, men Udyr är jungler. Nej. Det är rätt svårt då. Udyr, nej, Master Yi, jag vet inte vad jag vill. Kom nu, Master Yi. Spring inte. Nej. Master Yi. Nej, jag trycker på minion. Jag kan bara använda meditation! Han använder den. Meditation. Nej, det är min kill! Okej. Okay. Ja, bra. Nej, fuck me! Vi kommer mid. Vi kommer! Ah. Good of Dolos, my friend. Vi kommer... Jag sa ju det, jag såg... Vel'Koz, kom bara placeras. Det är det där, Vel'Koz. Den är den. Nej, jag flashar för den killen, Emil. Tänkte go as I. I need the kills. Håll käften. Men du tar ju minion så himla fort. Det kostar bara 70 man också. Let's take this store, my friend. Shit man, vad låg jag blev. Oh my god. Vi tar Garen. Ja, det var ju bra ult. Akta, han kommer ge över, han kommer ge över. Ja, men det är lugnt, vi tar han. Ja, hoppa över till... Okej, jag får skära. Jag menar, jag vill på något sätt vilja gå in och ta alla papper. Fast jag vet att på något sätt så vet jag att det kommer lyckas. Slapptanten 4-4-4-4. Där ut då. Åh nej! Jag kan inte göra något, sorry. Åh, vad kul! Men Henke träffar den! Jävla snabb han ska vara! Då. Vadå Henke träffar den? Han är hur lite open som helst, missar Henke alla skott. Nej Henke, what are you doing? Henke, my penke. Jag kommer. Eller jag vet inte om jag vill komma till dig. För det känns som att jag kommer dö. Japp. I'm not going that way, at least. Stick därifrån. Jag bara sticker nu. Jag går ner sen och splitpushar i botlane. Jag gör det själv nu, så ni inte följer med. För jag kan... Det är mycket lättare. Recall. Okej, okay, de kommer gå... De går bot. De går typ drag. Där. Ja, de går dragarna här. Noob Henke. I chatten. Nu ska vi se. 8-5 har jag, det är 14-4 bra. Det är nice. Och kom ihåg alltså, alla som kollar på videon, om ni tycker det är en bra video så gilla gärna den. För det hjälper väldigt mycket. Det är nog inte första gången ni hör någon säga att det hjälper väldigt mycket. Men det gör jag faktiskt det. What? Jag har 2 hittar den där. Nej! Jag är kär. Jag missade den stora minion. Ah, shit! Stick därifrån va. Jag kommer. Någon timade för mig. Nej! Fick jag inte... Hur mycket har hon? Hon är 19. Ta dem! Nej! Inte fokus, Garen nu alltså. I die for no thing. Ja, det är sånt som händer ibland, vet ni. Alltså ändå, vi leder inte så överlägset i kills. Nej, det är nu slut. Henke har liksom 0-5. Kan vara det liksom. Udyr 2-4, Malphite 2. Jag måste lifestyla, ge mig minion. Slapptanten 4-4-4. slash Emil. 8-5. Nice, synd Emil. Jag failade sönder på den. Kom igen. 10 till. Run for your life! Men hjälpen! Jag kommer snart. Hjälm! Hey, that focus! Bra fokus! Zona! Bäst fokus är ju West. Jag kommer! Nej, hade jag varit där så hade jag ju fått upp Penta. Du, vänta, gå upp topp och clear minions. Nej, jag ska Penta. Penta! Det är lugnt. Jag tar Penta nu. Det är lugnt!
Det är lugnt! Alltså det suger verkligen. Vet du hur du använder hennes abilities? Ja, men jag blir stannad och jag blir stannad typ 10 gånger. Mitten. Sen tar du W, sen ut den. Du ska spamma abilities. Jag skulle bara testa. Jag skulle ju ta penta. Det hade blivit min livsdag. Ja. Some action always great. Good job. Jag vet inte vad jag ska köpa. Jag känner att jag behöver Guardian's Angel. För jag dör hela tiden. Alltså det är typ så, när man blir feedad så känner man sig liksom överdrivet feedad, så man tror att man kan gå och ta hela deras lag. Typ. Jag har aldrig känt det. Nej, för du har aldrig varit feedad. Det är lite skillnad från Henke. H-E-U-N-E. Alltså Henke, en anledning varför vi inte vinner. Vi kommer visst vinna, Emil. Ja men alltså vi inte vinner så enkelt som vi borde. Det är att du har feedat sönder. Och? Jag har inte tagit något. Nej, Emil, nu ska vi inte blama någon här. Vi leder. Vi kommer att vinna det här, vet du. Förstår du inte det? Ja, antagligen kommer vi vinna fast... Malfoy, du är fortfarande level 12. Jag menar support. Han har 25 minions. Jag menar support. Ja, men han har ju säkert inte köpt såna support-saker. Se. Okej. Nej, han köpte en tank direkt. Okej. Okay. Vi tar dem. Jag tror faktiskt vi tar dem. Nej, jag är ingen manna. Jag är inte där heller. Ah! Nu går han down, Malfoy. Jag kommer att gå. Hur guilty är Israel? Glas igen. Nej, jag kommer bakom. Ja, jag ser det. Coolt. Ja, vi tar dem i. Hey. Nej! Alltså, de bara fokusar med i ring. Så tråkiga. Nice. Ser du? Du är enkelt som helst. Fast jag dog. Jag dog, jag fick ingen kill. Men hjälp mig då! Jag borde inte... Men jag har ingen mana! So what, du kan ändå hjälpa mig. Alltså jag funderar själv... Ja, jag stunnar igen! Håll käften! Du gjorde det i alla fall något bra. Ta det lugnt, Hank. Nej, men... Du säger till och med att jag ska ta det lugnt, han är en jävla bitch hela jävla tiden. Henke får damp igen. Döp video till Henke får damp. Jag ber er. Nej. Ja, Void Staff. Vad ska jag köpa för mitt sista item, Emil? Du, vad har du? Eller ska jag typ sälja min sån där Haunting Guys? Nej, den är bra faktiskt. Aha. Sonja ska du köpa. Sonjas, okej. Okay. Så då kan du överleva teamfights mycket längre. Ja, men jag köpte Guardians Angel också så jag inte skulle dö direkt. Ja. Det var för att då får du tillbaka din kullan på din E. Ja. Så kan du gå därifrån hur lätt som helst. Så det är inga Dying Ward. Vad gör ni? Ni tar Drag. Baron. Nice. Oh, okej, de kommer dit. Ezreal var dit. Nice. Teamfight activated. Oj, E. Thomas, Massi. Kolla, Sona bara stanna. Det är därför du inte ska hoppa in först faktiskt. Jag vet, men jag gick inte. Du ska inte hoppa in sist av alla. Ja, där är ju han. Nice. GG. Åh oh, nej, titta minion. Jag går ner bort. Jag tar deras jungle. Nej, jag tar faktiskt dragon. Behöver extra grej. Jag med, för jag tänkte samma sak. Oh shit, vad långsamt jag tar den här. Okej, kanske inte så. Yeah. Good. Vi skulle behöva någon som satt ut massa ward. Massa wards. För vi har typ ingen vision alls. Jag vet. Just det, jag hatar alla låglevlade. Jag vet inte, det är sports. Vet inte hur man spelar dem. Nej, ingen köper, vad heter det? Wards. Så vi har ingen vision eller något. Bra Henke! Du gjorde det bra. He always done.
Jag vet inte. Alltså jag lever 8. Jag kan inte komma upp, snälla. Katta. Jag kommer, kom. Nej, jag split för kör bort. Sorry, inte. Tror du jag kan ta dem? Nej, eller han använder sin ult. Esul kommer komma andra riktigt mycket. Jag kommer. Nej! Jag kommer. Spring närmare basen. Eller nej, du kommer därifrån. Så. Jag vet. Eller jag kommer ändå. Vet du vad jag skulle tänka på? Jag kunde använda min sång, ja. Men nej. Så ta en kill. Support en duktig kill från me, my friend. Ja, så. Bra. Du har ändå tillräckligt många kills. Så. Ja, 17 kills, så man ska inte klaga. Kommer jag ta turret? Ja, jag är riktigt sugen på att gå in och ta han. Men han kommer förmodligen bara springa iväg. Det känns som att vi kommer typ vinna den här spawnen. Jag slår spawnet nu, så vi kommer egentligen backa. Det är lugnt, men vi tar dem. Nice hill. Den har 44 skulder. 44, ja, men det är inte så länge ändå. Nej. Medan 38. Vi tar dem. Oh shit, jag fick alla ner. Nej. Nej, jag har pyntat nu då. Han är välkomstig här inne. Han har åskit det. Men jag måste lifestyla, herregud. Ja, du kommer inte klara det, Emil. Du kommer inte få penta. Jag inte får vara sån, men du kommer inte. Var försiktig. Vi tar dem. Om de kommer längre ut så tar vi dem, okej? Okay? Jag satt den där strycken. Jag ställer mig här. Hej! Ställ dig här, Henke. Det är blind spot. Jag är över väggen. Jag också, ja. Ja, men nej. Nu spanar Garen och dem. Ja, nu kommer Garen och dem. Jag tror inte vi kan ta dem igen. What? Så det var han gjorde? Vad säger du? Ja, han tog in. Ja, han bara meditera. Nej, Emil! Hej, backa härifrån. Stick härifrån den snabbt. Okej, jag måste köpa något. Jag har 3100. Enke, köp boots! Har du inga boots, Henke? Nej. Jag bildar till bara jävla massa. Risky games. Jag trodde att någon såg mig, så tänkte bara stanna. Jag måste sätta snabbt i det då. Ja, men alltså, jag vet inte vad jag ska köpa. Du kan inte köpa mer. Jag heller. Nej, men vad ska du köpa? Du ser de här got all items. Mm-hmm. Den köper typ sån elixir of brilliance. Den andra. Mm-hmm. Den ger mer sån, vad heter det? Damage och AP. Är det typ tar man det elixiret eller vadå? Nej, det får den. Köper den så får du. Det är typ som en liten buff. Okay. Det är typ det enda man köper efter. Full bild. Nej. Okej, vi går in typ. Nej, hon cancelar lite ut. Kill! KS, Henke. Vad du fick henne. Ja, KS. Va? Ja, Henke, kill. Finisher nu. Vad fan tog han vägen? Han teleporterar nu in i buskarna. Han trollar säkert oss riktigt hårt. Han skulle inte kunna finisha det, för att han är ingen bra speed. GG, easy! Oh, nice damage, Henke. Ska man gå in och ta honom? Nej, inte på tower. Ta tur på det, för att inte köra. Ja. Nej! Yeah. Nice! GG VPR!
Så tack allihopa för att ni kollade på den här videon. Om ni gillade så lämna en kommentar, likea, subscribe, allt ni vill. Jag är bäst. Och sen så, okej, okay, Emil är bäst. Så om ni har några andra spel som ni vet att jag ska köra så skriv också det i kommentarerna. Och tack så mycket för att ni kollade. Hej då!